Balkanbandet Bosnia Express får Östra Göteborgs kulturpris. På lördag så delas priset på 25 000 kronor ute i Bergsjön, och vi har träffat dem. Det är alltid extra gott att man får lite uppmuntran. För att vi jobbar så mycket, och vi jobbar också med ungdomar här, och vi har spelat överallt, hela Norden och även Europa, och det lönar sig till slut. På lördag delas Östra Göteborgs kulturpris ut. Filmskaparen Henrik Dahlbring samt Balkanbandet Bosnia Express får vardera ta emot 25 000 kronor. Juryns motivering till att Bosnia Express får priset är deras arbete med att förvalta och utveckla en musikalisk tradition på ett levande sätt. Vi blandar traditionell musik från Balkanländerna, Bosnien och sånt med allt annat från hela världen, du vet, som vi har lyssnat som tonåringar och sånt. Rock, blues, allt möjligt, du vet. Fast vi fortfarande sjunger oftast på bosniska, ibland på romani, lite engelska ibland, och serbiska, kroatiska, makedonska. Så det är fortfarande lite roots. Bosnia Express bildades 2001 och har sin replokal i Gamlestan i Göteborg. Bandet har spelat i flera länder i Europa på jazzklubbar, festivaler och bröllop. De spelar den musik de tycker om, oavsett varifrån den kommer. Vi kommer från olika delar av Balkan, från länderna, från krigade mot varandra. Och vi samarbetar över gränserna, du vet, musiken förenar människor. Och vi snackar aldrig politik, eller det spelar ingen roll vem. Det är bara konst, du vet, musik. Härliga rytmer.